magic number. No more, no less. That's a magic number. Sådär då, då tappade jag myggan också. Fan, och så slog jag i lite. Vi är i Bollnäs. Vi har fått höra att här på förmiddagarna så sitter en man som heter Stig Arne Söderberg. Och det gör det nu, ni ska alldeles strax få se honom. Vi har inte styrt upp honom som man gör med andra intervjuobjekt ibland. Om man säger så här: gud, kan du tänka dig att ställa upp en intervju? För den här mannen har ingen telefon. Han är alltid så att säga mobil, vandrar runt i den här stan och har blivit någon slags turistattraktion på något sätt. Främst för att han alltid går klädd i brandkläder. Och han sitter där borta. Alla Bollnäsbor vet vem man är. Och nu ska vi behandla honom med respekt. Och det ska vi också nu göra. Exakt samma sak. Ursäkta oss. Är det Stig Arne? Det är bara en fråga till dig. Det är om vi skulle kunna få ställa några frågor. Vi kommer från en tv-kanal. Ja, det kan väl gå för. Ja. Hur länge har du levt så här? Den här hjälmen och myggnäsa har jag haft sedan i augusti månad 1969. Du ser lite lustig ut i den här utstyrseln. Tycker du det själv också? Ja, jag bekymrar mig inte så mycket hur jag ser ut. Det är fler människor som borde tänka så. Men finns det någon form av symbolik i det? Liksom att du, världen kommer gå under och du vill ha skydd? Ja, eller? Ja, det vet jag väl inte. Men vad har du mer här i? Liksom? Jag har tidningar med mig och så har jag, jag har lite allt möjligt annat då. Här har du en påse med påsar i bara. Ja, just det. Det har jag för att jag plockar ju returburkar och returflaskor. Och då behöver jag ha tomma påsar med mig. Du lever lite som beduinerna i öknen. De har ju tjocka kläder på sig. Jag är ganska varmt klädd, men det blir en vana det också. Kan du tänka dig att lyfta upp myggnätet så vi ser hur det ser ut? Hörru du, jag är så skäggig nu så det brukar jag inte vara vanliga. Okej. Okay. Ja, då tycker jag du får ha myggnätet på. Ja. Kan du tänka dig att gå en liten promenad med oss eller? Hörru du, ja, jag kan ju promenera runt den här parken. Ja, ja. Och då får det här grejerna stå. Ja, ja, visst. Tror du att en del Bollnäs-människor tror att du är lite knäpp? Det får man väl kanske anta att de tror, men det får man väl tåla. Är det någon från kommunen som har sagt så här, ska du inte sluta gå klädd så här? Ja, det har väl funnits en del fördomsfyllda socialsekreterare. De kanske inte är så glada åt det. Men å andra sidan sett så är jag inte direkt... Det kan väl du skita i, eller? Ja, jag är inte direkt beroende av att ha med dem att göra. Så att... Jo, i alla fall. Men så här, den här byggnaden som är här borta för träden och här. Där är Bollnäs konstmuseum. Så går ni in där så kan ni få se den där tavlan som den ryska konstnären har gjort. Vill du följa med oss till konstmuseet? Ja, ska jag våga det utan att de knyck. Ja, vi går dit och ser. Ja, vi hoppar. Det här är alltså konstmuseet? Ja, just det. Så ingången är här. Det är liksom här kan där tavlan in. Ja, här har vi det alltså. Ja, det var en rysk konstnär som var här för många år sedan. Sen gjorde han tavlor och det där och sen har de gjort vykort av tavlorna också. Läs bakpå vad som står där som filmer. Lilla Kerstin frågade, vem är du farbror? Jag är Stig Arne. Jag drömmer mycket om att bli lokförare. Detta samtal ägde rum i Bollnäs för många är sen, står det tyvärr. Men livet ville annorlunda. Stämmer det här att du ville bli lokförare? Jo, det är helt riktigt. Men varför blev du inte lokförare då? Ja, det vet jag inte om vi ska stå här inne och tala om. Men... Vad var det som kom emellan dig och SJ så att säga? Ja, jag vet inte. Jag vet, jag måste hålla uppsikt på kassan, men jag tror inte det är någon där nu. Var köpte du de där solglasögonen? Ja, vi köpte här i Bollnäs förra sommaren. Och det är ett par ganska billiga. De kostar någonstans strax under 100 kronor. Ska vi se här då? De är kvar. Ja, då är det inga problem. Allt är kvar, Stig Arne. Ja, det är bra. Det var en, Vad händer resten av dagen, tänkte jag fråga. Sätter du dig ner här nu? Hörru du, nu kommer jag nog att sitta här nere fram till...
Ja, fram till klockan 4 eller 4:30, då kommer jag förflytta mig ner till Brotorget utanför Åhléns med mera. Vad gör du där nere? Ja, då kommer jag sitta där istället. Du är inte sugen på pizza? Nej, det är jag inte. Ja, det är bra det. Ha det bra. Ha det så fint. Hej då. Hej. Jag tycker det är intressant. Jag sitter här och försöker erinra mig en annan stad som har en person som har blivit en sorts turistattraktion. Jag vet inte var mer sådana finns. När man växte upp så visste man ju alltid så här, åh gud, den där gubben går runt och är otrevlig på stan och så vidare. Men här är det här är en helt annan, Stig Arne är något annat. Av den enkla anledningen att han är så visuellt tydlig. Det gör ju, han blir som en fyr för sig själv. På det är ju en av anledningarna såklart. Sen tror jag det också beror på att han inte är alkoholist. Nej. Han är inte en knarkare utan han är en människa. Trevlig gubbe. En clochard som man säger i Frankrike som har valt att leva det här livet. Ja, en trevlig gubbe. Ja, en trevlig man till och med. Ja, men när blir man gubbe? Kanske man blir 60 års ålder. Ja, det är fullt. Det ska bli en kebabrulle, tror jag. Mm. Oh, pasta, men det känns alltid lite... Nej, det får bli en kebabrulle för min del. Jag åt det senaste vi var ute här. En kebabrulle skulle jag vilja säga. Jag vill ha en Ramlösa, Fredrik. Är kebabrullen godare än kebabtallriken? Hasse, du får välja själv. Kebabrullen är lite så lång. Ja, jag tar den så. Nej, det får bli en kebabrulle för min del. Gonna find my baby, gonna hold her tight, gonna grab some afternoon delight. My motto's always been... En sak som retar mig så förbannat, som jag skulle förbjuda mig när jag var i riksdagen. Tala svenska. Jag är så jävla arg på ett språk. Ni time out och research och comeback och allting. Global warming pay-per-view. Gå business bra här. Varför kan ni inte skriva på svenska? Your average Göteborgs size kyrka. Mindfuck. Mashed potato. Wise old man. Ass crack. Ille is helping Lasse out with his mind. Tack för mig. Tack och träffas.